allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka till en ny video. Alltså den här videon har ni väntat länge på, för jag sa att jag skulle göra en olika typer av familjer typ runt nyår. Vi hade tänkt att jag skulle spela in den då hemma på gården när jag var hos mina föräldrar och sådär. Men det har dröjt väldigt länge, därför är jag extra taggad på den här och jag har sjukt bra härliga skådespelare i den här, så att jag tycker helt enkelt att vi tar och men kör igång. Men gumman, är du inte klar? Vi ska åka på kalas. Nej, men alltså mamma, känner jag ens de här vi ska till? Ja, det är din pappas brors kusins granne. Ja, men mamma. Ja, men sätt dig i bilen nu så vi kan åka. Ja, fast du vet vad, jag känner mig faktiskt lite krasslig. Ja, jag känner mig lite sjuk. Vadå, håller du på att bli förkyld, lilla gumman? Ja, men det är nog bättre om ni åker utan mig faktiskt. Jag börjar känna mig lite hostig. Oj, ja, det är inte bra. Men det som är så härligt med familjer, det är att familjer kan se ut på så himla många olika sätt. Och det är väldigt kul, för att idag så har ni också kommenterat jättemånga olika förslag till mig. För jag skrev den här videon för ganska länge sedan, så att jag har fått väldigt bra tips utav er. Och jag har ju pratat ganska mycket innan om så här pinsamma föräldrar och pinsamma saker som föräldrar gör och sådär. Men det var väldigt många som hade kommenterat om den pinsamma familjen, så därför tänkte jag att vi skulle ta upp det här igen och trycka lite extra på de här pinsamma föräldrarna som inte förstår att de ska vara lite smidiga i vissa situationer. Ja, men ni kan släppa av mig här, tack. Men för då? Vi är inte uppe vid skolan längre, man. Det är klart vi kör det hela vägen fram. Men nej, mamma, nej, det här blir jättebra. Nej. Men titta dina kompisar. Ja. Ska vi styla lite för dem? Nej. Jo. Hur svårt ska det vara att vara lite smidig liksom? Jo, men varför förstår inte föräldrar när de är pinsamma och när de bara ska liksom vara lite lugna? Och det är så himla sjukt att det kan bli en sån här situation. Nej, men alltså det finns verkligen så många tillfällen där man bara vill sjunka genom jorden, och det är ibland på grund av er föräldrar alltså. Och om vi ska prata lite grann mer om det här med familjer, så har vi ju den här familjen som är liksom lite coola, eller ja, som försöker vara lite den här coola familjen. Ja, jag har ju skaffat pojkvän då. Cool. Grattis. Bara ni skyddar er. Ja. Men jag tycker det är skönt att man liksom hittar sin egen stil, alltså. Det är väl härligt. Men det är ju härligt med familjer som har mycket gemenskap. Och det tar oss till nästa familj, när jag både har pratat lite om det här med stil och gemenskap. För nästa familj, det är den här lite nördiga familjen. Och den kan verkligen jag känna igen mig i. För att jag är uppvuxen på en hästgård där hela min familj håller på med djur och framförallt hästar. Så vi har ju verkligen varit den här hästfamiljen som verkligen har nördat in oss på det här med hästar. För att alla i familjen tycker jättemycket om hästar och satsade ett tag väldigt, väldigt mycket på just hästar. Så därför tänkte jag att vi skulle prata om den här nördiga familjen som helt enkelt gillar väldigt mycket gemenskap, som kanske har samma intressen, som kanske klär ut sig eller som verkligen brinner för något specifikt intresse. Fint med
familjer som just har gemensamma intressen. Till exempel det här med att man, som i sketchen, kanske ska på en viss maskerad. Man klär ut sig, man syr kläder, man gör grejer tillsammans. Alltså jag gillar verkligen de här familjerna som har den här gemenskapen. När jag var yngre, som sagt, så hade vi väldigt mycket det här med hästarna. Vi åkte på hästtävlingar tillsammans och allting kretsade kring hästar. Men det är ganska mysigt att ha en grej som hela familjen gör. Men det kan bli lite jobbigt också. Alltså man får hitta liksom en fin balans där. Och ibland kan det vara ganska skönt med en familj där alla har olika intressen också. För då blir det inte att alla gör samma sak och att man är med varandra hela tiden. Så det är både för- och nackdelar med det där alltså. Och nästa familj som jag tänkte att vi skulle prata om, där var det faktiskt väldigt många som skrev. Och den här kan jag också känna igen mig så otroligt mycket i. Och det är den här familjen som alltid, alltså alltid är försenade. Ja, men vad fan, vi ska ju åka nu, varför är ni inte klara? Jag har ju ingenting att ha på mig. Ja, jag har det här. Ja, det har jag. Kan du sätta dig i bilen? Ja, men alltså, jag har liksom ingen iPhone-laddare så jag kan liksom inte spela med. Ta och sätt dig i bilen, ungjävel! Gud, jag måste skriva. Vi skulle vara där för en kvart sen, vi har inte ens åkt än! Ja, det är det här jag har. Ja, men jag kan inte gå så här på dop! Jag ser ut som döden själv! Det är jättefint. Bara ta någonting! Nej, jag får ta något annat. Nej, det är okej. Nej, men jag skiter i er. Jag åker själv. Ni kan gå till kyrkan. Ha det så kul. Hej då! Nej, men alltså jag vet inte seriöst om min familj någon gång har lyckats komma i tid. Det kan ju aldrig vara så att om vi ska göra någonting med liksom familjen, alltså vi i familjen ska åka någonstans. Det har aldrig hänt att vi liksom har varit där en kvart innan. Alltså det finns liksom inte. Alltså det här måste vi prata mer om här på kanalen, känner jag. Familjer som inte kan komma i tid. Alltså just den grejen när man ska på släktkalas eller middagar och ingen i familjen är klar. Eller så är det en som är klar och de andra står och skriker. Och, alltså herregud, kan inte ni kommentera i era liksom värsta familjeförseningar när ni ska ha åkt någonstans gemensamt och allt har bara blivit kaos. Nej men alltså herregud. Och en annan typ, det är ju den här överbeskyddande familjen. Och det här med överbeskyddande, det kan ju faktiskt gå väldigt, väldigt, väldigt för långt. Och det kan också bli fruktansvärt pinsamt. Det var bra. Ja, det var jättefin. Fin ting. Men du, jag tänkte på en grej, bara. Det känns så himla skönt att vara här hos dig. Alltså att det bara är lugn och ro och ingen som stör den här tiden. Verkligen. Det känns så himla skönt. Lite vatten med mig så att de inte dör av uttorkning. Ja, jag har ju lite kodisar med mig. Ja, men lilla bra liv. Jajamän. Vad fan gör ni här? Hitta min iPhone är en mycket bra app. Hur fan kommer ni igenom portdörren? Och koden är 234, inte svårare än så. Men nu när vi ändå är här, då kan vi prata om blommor. Och bil! Jajamän! Så, nu. Ungdomar, nu är det så här, va? Först och främst, kondomerna! Ja, vi vill ju inte ha någon liten Johanna Junior! Men mamma, sluta! Så det är för att demonstrera detta. Ja. Bananen. Ja, men öppna nu då. Nej, andra hållet. Nej! Stick härifrån! Stick härifrån nu! Stick härifrån! Jag vill inte ha mer! Stick! Gå härifrån! Stick! Nu! Stick! Sen bara en liten sak till nu, så att ni inte sträcker er efter alla sessioner, så har ni lite vatten så blir ni inte uttorkade. Kom med. Älskling, gardinerna också. Ja, ni måste ju dra ner gardinerna, annars kan ju folk se er. Och sen låser ni dörren så ingen kommer in och stör. Bra. Just det, stick. Och sen en liten sak till dig, Johanna. Vissa vägar är enkelriktade. Tänk på det. Puss, puss. Puss, puss. Vad är det? Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men alltså familjer som är för överbeskyddande, det kan bli så fruktansvärt jävla jobbigt alltså. Och tyvärr så finns det ju väldigt många familjer som inte liksom förstår det här med att man
vill du ha lite eget space? Nej men alltså herregud, ja den här videon var i alla fall skitkul att spela in och jag vill tacka så jättemycket till mina fantastiska skådespelare Emma och Latte som alltid spelar mina föräldrar, Roman som får spela min pojkvän och sen så hade vi Yoda som var med som statist där i början men som också har regisserat den här sista sketchen och sen också tack till Sofia och Joel som var med, ni är fantastiska allihopa, tack så jättemycket för att ni förgyller mina sketcher. Och nu tänkte jag att jag skulle svara på en dagens fråga och jag bara ser här, det är väldigt många som kommenterar så här, kan du göra en olika typer i badhuset och det är faktiskt på gång så att ni får jättegärna skriva lite förslag vad ni vill se för typer i ett badhus här nere också. Sen är det väldigt många som skriver och undrar vad det är jag ska jobba med i sommar och det är många som kommenterar olika vad de tror att det är och jag kommer säga det så snart det är lite mer klart bara, men jag är sjukt taggad. Och jag har en dagens fråga härifrån Laila Unicorn som skriver dagens fråga, aldrig få rida igen eller aldrig få gå till gymmet igen, du är min förebild, tack så jättemycket. Men herregud vilken svår fråga, vad ska jag säga, alltså jag älskar ju hästar och jag älskar att träna, gud vad hemskt att inte bara få göra en sak liksom. Men om jag skulle välja så är det kanske hästar för att det känns ändå som att i ridning så tränar man lite grann i alla fall. Och väljer man bara gymmet så får man ju inte den här närheten med djur så att jag skulle nog välja hästarna faktiskt. Och tack så jättemycket för att ni har varit och tittat, ni vet att det betyder sjukt mycket för mig, ni är så otroligt grymma, glöm inte det. Vi ses som vanligt på både onsdagar och söndagar, ha det bäst nu, tja då! Pojkjävel hade ingen att ha! Blooper number one! Fan, jag tappar mina glasögon! Älskling! Fan! Ni nickade exakt i samma takt allihopa! Det är coolt att nicka! Det är coolt! Det är skitbra! Ja. Fy fan vad bra! Se rekvisitan här, Emma, vad gör du för någonting? Ljudmat! Så, fy fan vad bra!